Jag heter Fredrik Persson, är fotograf och driver tillsammans med fotograf Mikael Lindelöf Studio 2 i Södertälje. Södertälje var inte bara ett personligt val utan även ett strategiskt sådant. Närheten till Stockholm och konkurrensläget hade stor del i mitt beslut att förlägga verksamheten hit. I övrigt ser jag Södertälje som den kanske mest kulturellt dynamiska staden i Sverige. Detta gör företagandet spännande. Att hitta nya marknader i den befintliga och träffa så många olika sorters människor, det tycker jag är fantastiskt.